Hallå, Christian Hedlund här med en liten titt på min studio, min nya studio. Jag håller just nu på och renderar ett avsnitt utav, jag tror det är avsnitt 3 utav Unravel. Så jag tänkte, jag har ju bytt kontor, så varför inte bjussa på en liten kort rundtur? Det kan väl vara intressant att se för 3-4 styckna, kanske fler, jag vet inte. Men så här ser det ut hos mig nu. Och det första du ska veta är att mitt kontor ligger i anslutning till en fotostudio som heter Studio at Nine. Och är du intresserad av att hyra rum här så finns en länk i beskrivningen till Studio at Nine. Så utanför, jag visar inte kontoret direkt utan utanför mitt kontorsutrymme så finns den här lokalen och den går att använda till små event också. Och jag har lite drömmar, idéer, planer, påhitt som vi får se om det blir av i framtiden. Men så här ser det ut utanför. Stort och ljust och här har det skett alla möjliga sorters fotograferingar vad jag förstår. Och reklamfilmsinspelningar också. Och där finns ett kök. Mer än så behövs det faktiskt inte ses. Men det finns ett kök, jag kan värma mat. Så det utrymmet i kombination med det här utrymmet. Jag vet inte, jag kan ju inte alla termer kring foto och sådär. Men du ser att det finns lampor, den termen kan jag. Och så dagsljus. Det är också en term jag kan. Jag tror säkert det är viktigt när det kommer till foto. Men utrustning finns och skärmar och dammsugare och allt sånt där. Så att här finns det möjlighet att skapa saker. Och det var en av anledningarna som jag kände att wow, det här är ju verkligen en drömplats. Du ser, man kan göra allt möjligt vackert, märkligt. Det märks att inte jag är byggd för det där. Men det är väldigt ljust, fräscht och jag tycker så mycket om att vara här. För det är väldigt rogivande. Efter att nu haft kontor hemma i över 10 år. Och dessutom nu framförallt ha en bebis som låter hela tiden hemma. Då är det mycket bättre att ha ett kontor som ligger rakt in där. Du har toalett till vänster. Men så här ser det ut. Och har du sett mina klipp och så från min hemmastudio så ser du att det ser ganska ser likt ut skulle jag säga. Datorn är på plats, skärmarna, skrivaren som tyvärr inte funkar ännu, men jag jobbar på det. Men det är där jag står och streamar. Och där nedanför till höger, där jag sitter och skriver. Jag har en extern skärm ikopplad till Macen för att kunna, till exempel när jag gör musik, kunna ha annat uppe på skärmen ovanför, eller allting på skärmen ovanför, eller jag kan ha en video där och sitta och skriva. Och sen har jag min mini-NES och min mini-SNES också, för när jag renderar en film till exempel så kanske jag behöver sitta still i 40 minuter och då kan man ju unna sig lite spelande. Och sen har jag luft på burk, tangentbord, kartonger och den första filmen som jag, biofilmen jag var med i, Blu-rayen har jag, Lego-filmen. Och som du ser, det här tyckte jag var lite häftigt, för det här var en slump. Jag har ju sådana där ljudisolerande skumgummigrejer. Jag hade 2 över och det här var en tandläkaravdelning förut. Det var helt enkelt flera tandläkare tror jag som huserade här. Därav fönstren tror jag. Men de går perfekt in i fönstren, de här skumgummi, ljudisolerande skumgummibitarna. Vilket gör att jag kan få lite mörker och samtidigt också dämpa ljudet. Men, that's about it! Där hade du en liten rundtur. Och vill du se mer bakom kulisserna material så prenumerera på kanalen. Vill du se mer material från mig, prenumerera. Och så finns det ju en klocka att plinga på också om du vill få notiser om när jag postar nytt. Jag kan ju passa på att tacka! Förresten, 6400 prenumeranter på det här dravlet. Tack så mycket. Och kul att du kollade. Klicka en tumme om du gillar det, men annars ta hand om dig så kanske vi ses i en video imorgon, i övermorgon eller någonting sånt där. Må så gott. Bye bye.